21 och 11, en kvadrat har sidan x. Jag, skriver, jag har ritat kvadrat här, så det är sidan x. Och en rektangel har sidorna x addera med a. Det är inte skalänlig. Och X Så det är med a. Eh, finns det något positivt värde på oss, så att kvadraten och rektangeln har samma area. Så om vi tittar arean på den här, så sidan gånger sidan, eller ja, precis. Så har vi x multiplicerat med x, som är x upphöjt till 2. Och den andra, om vi gör arean, är lika med x är där med a, x subtraherat med a, så har vi x multiplicerar med x där, så har vi x upphöjt till två. Har vi x multiplicerar med negativ a, så har vi negativ ax. Sen a multiplicerar med x är positiv ax. Sen vi har negativ... Positiv a multiplicerar med negativ a är negativ a upphöjt till två. Som ni ser, de tar varandra, den där blir noll. Så arean jag skriver där uppe, så har jag x upphöjt till två, subtra med a upphöjt till. 2. och Det är den som vi skulle titta om det finns A, arean. Eh, a så att arean blir lika så har vi eh, x upphöjd till 2 minus a upphöjd till 2 det är lika med eh, x upphöjd till 2. Så har vi Positiv A upphöjt till två där. Positiv A upphöjt till två där. Och sen negativ X upphöjt till två. Negativ X upphöjt två. Så den här är noll. Och den här också noll. Så har jag A upphöjt till två. Lika med noll. Tar vi rutan ur av båda. Som vi som har lärt in igen. Så har vi, de tar varandra. A är lika med noll. Så det finns A. Det är lika med noll. Men om vi ska, frå, nu, vi ska svara på frågan, finns det något positivt värde på A? Och det svaret är nej. Där vi, därför vi fick A är lika med noll. Det är inte positivt.